Fy fan vad grymt. Sten dog. Jävla grymt. Ingen vart. Fy fan vad bra. Han bara försvann direkt. Ja. Thank you.
Ganska mycket. 1236 gram kött. Det var på grund av att det inte var någon skottskada, annars brukar den ligga på runt 800 gram till ett kilo. Det har varit fina bitar.